Ja, du har rätt. Det är inget att snacka om. Nej, nej, nej. Här är boven. Att det går ända in i vestibuli. Ja, att det gått så otroligt fort också. Här är utrymmet är så trångt. Ursäkta. Men vad ser ni? Vad är det? Jag förstår att du är nyfiken. En minut bara. Förlåt, vi måste bara titta. Kan du ta det? Nej. Snälla då. Nej, jag hatar att ge besked. Nej, men jag klarar inte. Jag är så blöd. Det är bra alltså. Du hanterar patienten på ett moderligt sätt. Du, så, din röst blir så ömsint. Jag tycker det här är... Det är så jävla mörker alltså. Men nu ska vi köra Ole eller? Ja, hellre det i så fall. Ja. Vad ska du göra? Ole, dolet, off. Kinke, lane, koff. Koffe, lane, binke, bane, ole, dole, doff. Ja. Äppel, peppel, pirum, parum. Kråkan satt på tallekvist. Hon sa ett, hon sa tu. Ute ska du vara nu. Essiket, essiket, luntan, tuntan, simmer. Sluta nu, du förlorade. Det är så. Varsågod. Han ville säga någonting här. Kan jag bara få säga bara... Vi har nu analyserat röntgenbilderna från bilderna som vi tog igår. Och du har klarar du på mig? Men vad fan hände? Men gör det du då? Visa mig, lär mig. Det är så jävla... Utbilda mig. Hur gör man? Så sorgligt. Det är sånt jävla mörker jag klarar att ha sån där skit. Alltså, jag vet inte fan. Kan du inte försöka göra det på något positivt sätt då? Att du sjunger ut då. Du tar en melodi som du förknippar med någonting positivt. Uh-huh. Och så sätter du text till den. Hela gården. Alltså kräftskiva. Nu vill jag berätta om en tråkig grej. Du har fått en sjukdom i din kropp. Och du vill veta vad det är. Kolifeber, TBC. Nej, det är... I. Illamående, det var... Det där... Man har orden här, men de kommer inte ut. Jag vet. De finns där, men de... Mm. Men ska man teckna det här? Som... Charader? Ja. Med honom som enda tävlande? Ja. Ja. Ska jag... Varsågod. Du får verkligen ursäkta den här förvirringen. Ja, men... Ja. Jag? Ja, bra. Helt rätt. Bär. Ja, nästan bär, men lite någonting annat, va? Vad är det man gör? Bra, mycket bra. Jag har... Två ord. Bra. Slår. Ja, det gör han ju. Men vad är han är då när han gör så här? Vad är han då? Han är arg. Ja, men lite mer ondsint, va? Vad är han? Han är elak. Bra. Det var första av det andra. Elak. Jag har elak konsttavla. Ja. Mål art. Bra. Jag har elak artad lumpskärt. Ja, jag har elak artad ändtarms. Bra. Ja.
krabba. Och skal. Ja, kräfta. Kräfta, och vad är det då? Jag har en... Jag... Ja! Det var kasser! Det här är vi såklart väldigt ledsna för. Vi beklagar. 84.